välkomna till Kias bod. Min podd om stickning och spinning och lite andra saker som jag hittar på. Jag var faktiskt tvungen att ta om det här introt för att det första som jag spelade in, det regnade något så fruktansvärt. Så det hördes nästan inte vad jag sa här inne, men det regnar lite grann nu också, men inte så mycket i alla fall. Så att jag hoppas att det här ska bli lite bättre. Nu får jag klippa i alla fall lite grann i det här. Jag brukar inte vilja göra det. Det jag har gjort sen sist nu, sen vädret blev lite sämre igen, så har jag varit nere på vårt bibliotek, nere i Kina. Och lånat lite böcker. Och jag hittade tre böcker som jag tyckte var lite spännande. Den första boken var Viola Strick heter denna. Och det som slog mig med den här boken, det är designen på den här tröjan som är framsidan här. Om ni ser så är det är samma konstruktion som Kate Davis Carbet. Det här vet som är här framme, och att ökningarna, att det går ut i armarna, men hon har en att resåren fortsätter ut i armarna, och det har inte Kate Davis på scen, utan men det är ju i stort sett. Man kan undra vem som kom först. Detta är den kom ut 2017, och jag tror, jag är inte säker, men Kate Davis släppte nog sin den här Carbet antingen i slutet på 2017 eller i början på 2018. Lite osäker på, men det kan ju vara spännande det här, vem som kommer först. Kate Davis, den har ju blivit otroligt populär, så kan jag hoppas att hon kom först och att Viola kom sist. Men det vet man inte. Det finns inte, alltså det måste finnas någon gräns någon gång för hur många olika design man kan göra. Liksom. Så det är klart att det blir lika till slut. Men det var därför jag lånade den. Jag tyckte det var lite roligt. Det slog mig att det var samma. Sen lånade jag även denna. Islandstrick. Och det var massa olika islandströjor i den. Och det fanns både barntröjor och damtröjor och herrtröjor. Så det var väldigt mycket fina. Och där fanns aftur och riddari. I denna och jättemycket andra här. Den här tyckte jag var lite fin. Den hette Kedja. En klänning. Den är lite murrig och de här färgerna är lite färgglada där ihop med det. Men i andra färger tänker jag att den klänningen skulle kunna vara lite mysig. Det här tyckte jag också var en väldigt fin tröja. Den är stickad med två trådar hela. I och med att den är mönstrad över hela. Så det blir väldigt tjock. En väldigt tjock tröja, men jättefin var den. Och sedan denna. Sista här nu som jag egentligen. Det var nog den här som jag varit mest sugen på faktiskt. En kofta. Och titta på mönstret runt ärmar och ner till där. Det blir som ett litet smycke. I en annan färgsättning än denna då, så skulle det vara jättetrevligt. Jag stickade ju den här Amaili i det här roströda, eller rostorange, eller ja. Och jag tycker att den här lättloopen, alltså jag är helt förälskad måste jag säga. Så att sticka en kofta, en lite längre kofta så här och ha till hösten sen med på mina hundpromenader, det är ett måste känner jag. Så den rekommenderar jag verkligen. Jättemycket fina mönster i den. Så är ni nere på biblioteket eller om ni vill köpa den eller så. Så väldigt fin bok tyckte jag. Sen lånade jag denna. Erika Åberg, sticka sjalar, halsdukar och lite till. Och det är också, den har ju några år på nacken den här. Men jag tyckte ändå det var, jag har tittat på den på bokhandeln och så, men inte kom för att köpa den. Jag tänkte nu ska jag låna den och så ska jag kolla om det är någonting som jag tycker är roligt. Och jag hittade faktiskt tre saker som jag tyckte om. Och det första
fastnade för, det var egentligen de här vantarna. Alltid vantar kallar de dem. De tyckte jag var jättefina. Och sedan har jag köpt entrådig Gotland när jag har varit på Gotland. Det var förra gången jag var där. Så köpte jag 400 gram som jag har tänkt att jag skulle sticka en stor vit spetssjal. Och så hittade jag den här. Tyckte jag var en rätt så söt. Den är stickad som bara en rektangel, liksom en stor rektangel. Och den kan man göra precis hur bred och hur lång man vill. Så den tänkte jag faktiskt att jag skulle sticka. Jag har en fågel i växthuset här som håller på att flyga runt och flyger in i rutorna. Nu vet jag inte var den tog vägen. Ja, jag hoppas att den inte flyger på mig när jag sitter här. Nej, så den ligger väl också i planeringen. Och sen hittade jag, det här tyckte jag var lite roligt, stickad uddkant. Och det är mönster på en liten sån här spetskant som man kan, om man har en sjal som man har tröttnat på eller någon sjal som man vill piffa upp lite grann. Så jag tänkte att det var ju jätteroligt. Och då rotade jag fram min blåvinge. Igen fick jag lite ny lust på den faktiskt. För jag tänkte att det kan bli roligt. Den här blåvingen, det är ju ingen blåvinge längre. Det är liksom, har ju blivit någonting eget här som jag håller på och gör. Tanken från början var ju det. Men så den plockade jag faktiskt fram igen. Så har jag fått sticka på lite grann på den. Så att det ska jag sticka färdigt. Det gråa som jag har här. Det kanske blir ett par såna här ränder till. För det blir ju bredare och bredare ju mer man håller på. Och sen tänkte jag om det här vita garnet räcker. Det är inte säkert, annars får jag köpa något annat vitt eller ta något annat som jag har. Men, så skulle jag vilja och sticka på en sån här spetskant på den här. En vit runt om. Och jag tror att det är den kanske. Ska se om det är den som är framsidan här. Ja, det är det. Den röda kanten har hon gjort där. Då tänker jag att det skulle vara fint att använda det vita garnet och göra en sån här spetskant runt den här när den är färdig. Så då fick jag faktiskt lust till den igen. Det var ju lite roligt tycker jag, för den hade jag ju nästan liksom tänkt att den kan lika gärna repa upp, för den kommer jag aldrig att göra färdigt. Men nu kom den fram igen, så det var ju lite roligt. Och det jag har gjort färdigt med nu då, det är Pias sjal. Det nya mönstret som hon släpper nu, som jag hade stickat färdigt och bara väntade på kanten. Den är klar nu och avmaskad och färdig. Och tillsammans heter den. Och hon släpper mönster på söndag den 24 juni. Jag var inte riktigt säker på datum, men den 24 juni blir det i alla fall. Jag rekommenderar verkligen, och jag trodde kanske att hon bara skulle släppa det här som ett garn och mönsterpaket på Organic Knitters, men jag tror faktiskt att hon släpper mönstret liksom för sig, så att det gör man som man vill där, om man vill sticka ut av några egna garner eller om man vill köpa det här garnpaketet. Det är ju fantastiskt fint, det är jättefint garn det här som är från Rosie Greenwood, men har man något eget som ligger som man gärna vill bli av med, så går ju det bra också då tydligen att köpa bara mönstret på söndag. Så den är färdig. Helt klar nu då. Så det var ju roligt. Och sen har jag stickat färdigt. Jag visade ju er att jag höll på med den här toppen förra podden. Ja, då hade jag upp bakstycket och precis bara plockat upp lite grann här till framstycket. Så den har jag stickat färdigt. Nu flög fågeln ut. Och gud vad skönt. Stackaren har flugit in här i rutorna åt alla håll och trillat. Ja, men nu är han ute. Det var skönt. Ja, den har jag stickat klart. Linnen topp. Och vem var det som hade designat den då? Det hade jag ju skrivit upp. Samantha Stadter. Och det är ett gratismönster på Ravelry. Och den här fick jag ju göra om. För jag, när jag hade stickat bakstycket och stickade fram de här två och hela den här,
Så när jag tog på mig den sen så hängde den här urringningen långt ner liksom. Det var inte så smickrande. Så att jag fick faktiskt klippa. Jag bara klippte av. Klippte av både bakstycke och framstycke. Så att det skulle passa. Och sen sydde jag på symaskin. Sydde ner de här och zigzagade. Och sen bara la jag ner den här också. Det är inte jättefint, men det kommer inte synas på... Jag bara vek ner den och zigzagade och sydde ner den kanten. Och det syns inte från baksidan. Det är en liten söm där, men det gör ingenting. Så den tänker jag ju, den kommer bli en jättegod topp att ha nu här om det blir någon mer sommar i år. Men det blir det säkert. Det ska det bli. Och den har jag ju, det var i bomullin från Drops. Och den har jag tvättat i tvättmaskin. Och även faktiskt körde runt den lite på torktumlan. För att det var väldigt liksom strävt och konstigt när man stickar lin. Blir ju inte så mjukt och gott att sticka med. Men när jag fick tvättat den och tumlat den, så nu är den jättegod. Så den är jag också klar med. Så det var skönt. Jag har fått faktiskt avslutat massa projekt och det känns ju jätteskönt tycker jag. Karlen är avslutad och den är avslutad. Och sen kom ni ihåg att jag virkade den här ponchon. Jag visade ju er en poncho som jag hade virkat innan i Ullcentrums lingarn. Och sen har jag stickat, eller virkat, jag såg ju stickat flera gånger förra avsnittet. Jag har virkat färdigt den också och satt på fransar. Så den, det är lite svårt att se när den bara, man håller upp den så här. Men jag tycker ju att det här är en jättetrevlig modell. Med fransar där bak och så liten krage så här. Den här ska bli en present. Jag har ju den andra, så den behöver jag. Jag behöver ju inte en till, utan det här ska Christians dotter, Therese, hon ska få denna. Tänkte jag, hon kommer nu till midsommar så kan hon få den. Om det blir lite kyligt på kvällen kan det vara gott att ha den. Och det stickade jag i det här, vad heter det nu? Permin, Scarlet by Permin. Och jag hade 7 nystan. Och det här är 14 gram som blev kvar. Så att det gick åt nästan 7 nystan då, 350 gram för den. Ja, så det var det också. Färdig med den med. 3 saker som jag har fått maskat av. Och det kändes ju jätteskönt. Det är så gott när man liksom känner att man är klar med lite saker. Och då var jag tvungen att börja med någonting nytt naturligtvis. Det kan ju inte sitta där och inte ha flera projekt på gång. Jag är ju så här lite luststickare. Jag vill ju sticka det jag känner för. Och då har jag köpt ett mönster på Ravelry. Som Jan Flakes. Hej Nemo. Ska du komma? Nu har jag blockerat här, så nu kommer inte han in idag. Jan Flakes i alla fall, hon har också en podcast. Hon har släppt ett mönster på en liten socka som hon har designat. Så den köpte jag och den heter UK Sock. Så ser det ut. Och den tyckte jag var lite söt. Jag gillar det här när det blir det här randiga uppe på... På skaftet, så det var likadant med de här sockerna som jag stickade från senaste den här line. Så var det också lite randigt uppe vid skaftet så, och det var denna med. Så det var lite gulligt. Så den har jag stickat färdigt den ena sockan och sedan har jag börjat här på den andra sockan. Nu ska vi se här så att jag drar ut här, det gör man ju gärna. Så. Så långt jag kommer med den. Och det stickar jag i lite restgarn naturligtvis. Och det jag har i skåpet. Och det jag tror, jag är inte säker på vad det här är. För det hade ingen sån här banderoll kvar. Men jag undrar om det inte är fabelgarn. Och det här är, det här var någon rest jag hade. Och sen tänker jag att den här arvettan
ska jag kunna och fortsätta med när den, det är inte så mycket kvar här utan den, men jag tänker att då drar jag, då börjar jag med den. Så det gör jag också med de här strumporna då, och sen har jag kommit igång med min blåvinge. Och jag har inte stickat någonting faktiskt på den här Kate Davis-tröjan som jag håller på med. Jag tyckte när jag tittade på den podden som jag spelade in i växthuset här förra gången när jag höll upp den, så tänkte jag, gud vad den ser stor ut. Men jag har jämfört med den här tröjan som jag har på mig. Det är en sån här oversize, och det är så jag tänker att jag ska använda den här också. Att man har den så här liksom ovanpå en klänning. Att det är en sån här god och stor oversize tröja. Och det blir ungefär samma storlek på den här. Så att det kommer att bli jättebra. Men som sagt, jag har inte en rad att jag har stickat på den. Så, men det, hoppet är inte ute. Man ska inte ge upp. Se hur det gick med blåvingen. Han kom fram till slut. Så den ska jag väl också göra en gång. Och det är väl det jag håller på med nu. Den här tröjan som jag har på mig här nu. Den hade jag som också som resestickning förra året. När vi bilade i Wales. Och den var färdig faktiskt. När vi var på hotell i Snowdonia där. Så jag la den i badkaret där och blockade den och gjorde ordning den. Så att jag har tagit och fotade den lite grann när vi gick någon sån här liten vandringsled där. Det var ju på det här berget Snowdon. Det fanns ju många olika vandringsleder upp. Så vi gick på baksidan där lite grann och gick 5-6 kilometer bara liksom runt. Så att vi klättrade ingenting, vi bara vandrade i naturen där. Och då fotade vi den här lite grann där. Och det är ett mönster ifrån Yll och Tyll. Som jag köpte. Jag köpte både mönster och garn. Yll och Tylls Gotlandsgarn. Och deras mönster. Och jag tror att man måste, för att få köpa mönster där, tror jag man måste köpa garn också. Så att det här är köpt ihop då, mönster och garn. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den här tröjan hette, men om ni går in på Yll och Tylls hemsida där, på egen design som vanligt. Jag gillar deras mönster. Jag har en annan grej på gång också, men jag ska inte prata om den nu. Vi får se när jag kommer till den, men jag gillar deras mönster. Jag tycker de har fina grejer där. Som ni har sett också då, ni kanske har märkt att jag har ett plåster i handen. Det är ju midsommar snart och jag ville ju göra lite fint i trädgården, så jag har varit ute och jobbat lite. Jag hade ute den här, jag har en sån här eldriven häcksax, så att jag har gått här faktiskt och klippt mina häckar. Och jag har såna här jättestora buxbombollar som jag har liksom format till lite grann nu. För de växer ju så mycket så att man får nästan ta en decimeter och runda till det lite grann. Så att det har jag gjort. Och sedan har vi framför huset då. Vi har såna här stora pardörrar i glasdörrar. Och så har vi en stor grusgång upp till mellan en stenmur. Man kommer ut genom den här stenmuren ut till bilarna där. Och den har jag ju gått och rensat då med sån här skiffel. Och det räcker ju när man inte har gjort någonting på länge. Så räcker det ju att man en timme, du vet, att gå. Så då hade ju både fått en jättestor blåsa och den hade spruckit och allting. Så jag har varit så fin nu. Gått med en stor plåster. Och rensat ogräs har jag gjort. Och ja, gjort lite midsommarfint i trädgården. Så får se om det slutar regna här någon gång så att jag har inte filmat den här lilla intron, brukar jag ju filma. Men det har jag inte gjort ännu för att det bara regnar hela tiden. Så vi får se hur jag ska göra. Annars filmar jag lite här inne i växthuset. Så det blir bra. Jag var ute nu i regnet innan jag skulle börja podda. Så var jag ute och plockade lite. Jag tycker det är så fint med jasminen nu och rosorna. Och det här är en mossros och den doftar fantastiskt gott. Och så jasminen som doftar gott också. Så tänkte det kan jag ha här inne nu och sitta och lukta lite på medan jag spelar in.
Och vi har varit på utflykt, jag och mitt stickgäng. Vi åkte till Lund faktiskt. Vi brukar göra en som en liten avslutning på terminen, eller man ska säga, så brukar vi åka i början på juni och göra någon liten utflykt. Och då åkte vi till Lund. Oj, så ser nå den här. Så vi var uppe jättetidigt. Jag är ju som en nattarbetare. Jag är ju inte van att vara uppe tidigt morgonen. Så när jag visste att jag hade en tid att passa där, så jag tror jag vaknade 4:30 och var uppe och käkade frukost och inte kunde sova mer. Vill du komma, Nemo? Kom. Vill du komma? Hej. Vill du komma hälsa idag igen? Ja, du får det. Hej. Ja, du kan sitta här med Matte. Jag sitter här. Ja, vill du sitta här och titta Matte gör då? Jo, så vi åkte iväg jättetidigt. Jag tror att tåget gick... Hej. Får du ingen uppmärksamhet? Sitter Matte och gör annat. Men det är inte så roligt. Det är inte så roligt. Du är blöt. Jo, så vi var väl nere i Lund vid 10:30 tror jag. 10:30. Ja, 10:30 var hon nog. Och så gick vi runt lite och kikade. Och sedan var vi på en liten garnaffär som heter Tantulda. Och hon hade Jameson och Smith garn, hon hade West Yorkshire Spinners, hon hade Let Loopy, hon hade, ja, jag ska inte rabbla för att jag kommer att missa någonting då, men och så hade hon väldigt, väldigt mycket böcker, alltså lite sådär litteratur som är roligt och lite senaste pompom och sådär. Ja, det gick bra. Så jag beställde faktiskt den här Anna Maltz Marile ifrån henne. Jag tänkte att hon skulle ta in den nu, så kunde hon få beställa den till mig. Och det hon hade med då som jag köpte där, det var garn ifrån Litauen tror jag, eller Lettland kanske. Ja, jag tror att det var Lettland. Köpte jag 5 olika färger som jag tänkte att jag skulle sticka i vinter, lite såna här lettiska vantar. En utav tjejerna, eller tjejer, vi är inga tjejer längre, vi är damer, kvinnor, en utav kvinnorna som är med. Hon har den här boken, Lettiska Mittens, Latvian Mittens, och som jag skulle få låna. För hon tänkte inte sticka någonting av den, så då tänkte jag, då ska jag låna och titta ut lite vantar som jag vill sticka utav det. Och det hon talade om för mig, som jag tyckte var lite roligt, hon, jag vet inte om hon heter Hulda, hon som äger i alla fall tant Hulda, hon... berättade att Latvia står det. Mm. Hon berättade att tine betyder garn. Och jag vet ju att jag har sett, jag följer också på Instagram, Tines shop. Och det trodde jag ju liksom var att det var hennes namn, precis som tant Hulda, så tänkte jag att det var väl tine då. Men tine betyder tydligen garn enligt henne, så att det var ju lite roligt. Och de här sätterna som man kan köpa, de här kitterna med såna här lettiska vantar, det är... kommer Agnes också. Hej, ska du också komma och hälsa? Hej. Jaha, det var ovanligt. Hon brukar inte vara så att hon vill komma och vara så här nära och kolla. Uff, de är så blöta. Nu ska vi se om det går bra här när de går ut. Ja, smidiga. Jo, det här var tydligen direkt från fabrik, så att det är det här garnet som de köper från de här fabrikerna och lägger i de här kitterna som de säljer. De här finns några svarta lådor med mönster och garn till vantar. Så det köpte jag. 5 färger. Tänkte att jag skulle ägna mig lite grann åt i vinter. Slänger vi iväg dem där. Sen hade hon från West Yorkshire Spinners... sockan, och det har jag ju hört, det är många som stickar med deras sockan, och det har jag inte gjort, så det tänkte jag att jag ska prova. Jag ska göra någon av de här, det fanns lite söta spetssockor i de andra line-tidningarna, så tänkte jag att jag kan använda det här till att
sticka upp någon av de sockorna. Så det är verkligen en liten investering också. Och det var så roligt när jag skulle betala där och hon packade ner grejerna. Eller innan hon packade ner rättare sagt så tog hon fram en tuschpenna. Och så skrev hon på påsen. Och det ser ju tryggt ut alltså. Och det var ju flera som handlade och det var exakt samma. Lika fint som hon kunde texta här. Det var jättefin, duktig. Ja, så det fick jag handlat. Ja, det var väl ungefär det jag hade, tror jag, skrivit upp här. Ta på mig mina glasögon så jag ser vad jag har skrivit. Ja, nej, det var det skulle jag säga också. Att jag har träffat en tjej som... vi träffades... Nej, vi var nog... Vi följer nog varandra på Instagram. Och sedan var jag på kurs nere på 60 Garner Nord. Det var Nördig Knitting var där och hade färglära en helg. Och då träffade jag henne, den här Karin. För att hon la ut en bild på sitt Instagram. Att vi fick en liten läxa vi skulle göra innan kursen. Och då la hon ut att hon hade gjort sin läxa färdigt. Så jaha, ska du också på den? Det ska jag också. Så då träffades vi första gången på den kursen. Och sen har vi liksom pratat lite grann på Instagram och så. Så när de andra, vi var och drack kaffe, ja, och sedan skulle de andra gå en liten sväng till innan tåget gick. Så då träffade jag henne, Karin, och vi tog lite kaffe och satt och pratade lite. Så det var ju lite roligt just det här att man lär känna varandra på Instagram, att man följer varandra och sen att man liksom träffas i verkliga livet. Och vi sa det att om vi ska åka på något stick-event eller göra någonting sådär, att man kunde liksom höra av sig till varandra då. Så det, vi får se. Det kanske kan bli att man gör någonting ihop fram igenom. Ja, och så är det midsommarafton, ja, på fredag. Och min son och fru och mitt lilla barnbarn kommer ner imorgon kväll. Och Christians dotter kommer, hennes två pojkar, och den ena pojken han har redan kommit. Men hon och den andra skulle åka på Borås djurpark imorgon på dagen och sen skulle de komma hit på eftermiddag kväll sen då. Så imorgon dundrar de väl in här allihopa, så blir vi fullt hus och så kommer väl Christians mamma och pappa också. För de bor inte så långt härifrån. Så vi blir 11 personer eller något sånt där när vi är allihopa här i midsommar. Så det ska bli roligt. Och ledig är jag också. Jag har jobbat i natt nu, så ska jag inte jobba först på söndag igen. Så det blir skönt. Ha! Då tackar jag för mig för idag. Jag skulle väl egentligen ha knutit mig en midsommarkrans, men det här får liksom bli som en liten midsommarbukett istället då. Önskar jag er en glad midsommar och så hörs vi igen om ett par veckor. Hejdå!